Då ska vi ge oss in i block två i boken. Rörliga och fasta kostnader samt resultatplanering är namnet. Och Det är ett antal kapitel som berör någonting av det viktigaste som finns inom ekonomistyrningen. Och Det är att förstå kostnader och kostnaders natur. Vi pratade ju i introduktionsfilmen om att vi plockar fram vårt resultat. Och Det är ju centralt att förstå har vi skapat någon förädling eller inte i det vi har utfört under en period. Om det nu är ett år, eller ett kvartal eller att det en, om det är en vecka. Och då när vi pratar om huruvida vi har skapat förädling så är det ju just vilka intäkter vi har vi haft, det vill säga vilka prestationer vi har gjort visar vi kunderna och vilka kostnader. Alltså vilka kostnader har vi haft för att skapa dessa intäkter. Och att just förstå djupare de här kostnaderna är centralt. Och den första delen som vi kommer ge oss in i här nu i de här inledande, det här inledande block två. Då, det handlar om att förstå om kostnaderna är rörliga eller fasta. Alla verksamheter kan man säga, på något sätt har en koppling till någon form av volym. Vi skulle kunna skriva begreppet verksamhetsvolym. Och vad jag menar då med en verksamhetsvolym, ja det beror ju lite grann på. då. Är vi tillverkande företag, ja då är det ganska tydligt att hur många kakor har vi gjort i kakfabriken? Är vi ett hotell så är det kanske hur många gästnätter har vi sålt? Eller hur många passagerare vi har haft på ett flygbolag. Och Då är det en form av verksamhetsvolym. Och logiken i den här första delen, det är att kunna göra en analys av sina kostnader. Och Då är den analysen mycket relaterad till med hur vilka kostnader påverkas om den där volymen går upp eller ner? Och det är nog ganska enkelt att förstå utifrån till exempel exemplet med ett hotell. Okej, okay, vi får tio gäster till. Vilka kostnader ökar då? eller om vi tillverkar fler, ja, då har vi vissa kostnader som förändras. Och de kostnaderna som förändras, det är det vi kallar för rörliga kostnader. De är rörliga i förhållande till den verksamhetsvolymen som vi har bestämt. Och den är förstås då unikt kopplad till vilken typ av verksamhet. Andra kostnader, om vi tänker oss om hotellet. ja Vi har ju redan byggt huset och huset står där och så vidare. Oavsett om det kommer någon eller inte, så kommer vi att ha kostnader för att kunna driva och kanske hålla hotellet varmt och städa det och så vidare. Och Det kallar vi då för fasta kostnader. Och Att göra den typen av analys, det är en ett, en mycket central del av det här blocket. Och Den är också ganska kopplad till att förstå lite grann av det som vi ska ge oss in på så småningom. här också. Det är egentligen ett, som egentligen ett centralt begrepp som heter eh, kostnadsdrivare. Vad driver kostnaderna? Och Varför är det viktigt att förstå det? Jo, för det är klart att då kan vi allt jobba med att försöka påverka kostnaderna så de för, av förklarliga skäl kanske kan minska på något sätt. Att, att kunna påverka är ju det vi var inne på också. Att Ekonomistyrningens syfte är ju att skapa beslutsunderlag så att vi kan fatta mer, eh, skapa en större effektivitet i de beslut som vi gör och den effekt som de kommer att få. Så då har vi rörliga och fasta kostnader. Och då brukar jag säga så här lite grann att, att det här är, i, i blocket är den första delen att förstå det. Sen i nästa del av blocket så finns det då också hur kan vi praktiskt använda detta för att kunna skapa modeller av det. Och Då pratar man om resultatplanering. Och I resultatplaneringen så handlar det om att egentligen kunna se hur påverkas vi av till exempel eh, om vi tappar bara 10 procent i verksamhetsvolym. Eller om vi kanske har en prognos att vi kan öka i verksamhetsvolym. Och då kan man lösa det på två sätt. Man kan dels göra en grafisk lösning. och Så kan man illustrera det så. Eller så gör man det i ekvationslösningar ekvationslösningar. Det kommer det kapitlet att beröra. Och det är där också de här ganska populära bitarna dyker upp. Alltså, vad är vår så kallade kritiska volym? Vår break-even volym, vilket vi ju ofta hör talas om. Så att det här är en central del, att förstå kostnader och att förstå hur vi kan praktisera kunskaperna kring den vanligaste kostnadsdrivarfaktorn, eh, vilket är då verksamhetsvolymen.